Det här var SKP-fastigheten. Ja. Det här har inte blivit besittat för i mars. Eller april i år. Jag ska göra en test. Oj. Alltså en tvärnit. Och den ska krävas så. Ska trycka in. Ja. Så mycket kan vi öppna, tror jag. Kan du tvärvända? Ja. Det var ju så lite hårdare så man måste nästan åka två gånger. Ja. Nej. Vad fan gör du? Oj, jag såg inte. Alltså den här är jävla...